Tekniken går så fort framåt så jag har svårt för att hänga med. Det var lättare när jag arbetade för då hade jag en större vana. Jag blir irriterad när jag känner mig som en digital analfabet och inte behärskar tekniken. Jag är en sån där mellangeneration som är för gammal för att haja allt fullt ut och för ung för att bara skita i det.